En dag i Teletubbyland var det dags att göra tabbykräm. Tabbykrämsresan skulle precis starta. Är Teletubbysarna klara? Lamporna släcktes. Lamporna tändes. Maskinen stannade. Tabbykrämsresan var över. Tabbykrämsmaskinen hade gjort en massa tabbykräm. Och jättemånga tabbykrämsbubblor. Vilka kladdiga Teletubbysar. Ja, kladdiga Teletubbysar. Nunu tvättade dem allihop. Tack Nunu. Tack Nunu. Dags att säga natti natti tidligt, Tabbis. Dags att säga natti natti tidligt, Tabbis.